1948 reste Bertil från Svenstavik i Jämtland upp till Ryspelt i Norrbotten för att fria till Signild. Och varje sommar sedan dess har de åkt de 80 milen till hennes hemby. Och han har alltid haft en kamera med sig. När det gäller familjen har han inte varit extremt aktiv. Det är nog mera en, han har varit mer nyfiken på omvärlden än att dokumentera oss under uppväxten. Det tror jag nog man kan säga. Man kan fråga han vad han gjorde på påskafton 1953. I stort sett. Då får man svar på det. Man får gå och bläddra i den där boken. Och så. Okay. Det är någon liten notering varje dag. Man måste veta varifrån man kommer och vart man ska. Men man vet inte vart man ska om man inte vet varifrån man kommer. Det kan ju vara roligt att titta på när man blir pensionär, eller hur? Det har ju varit 20 år nu.